fan gör du? Vad fan, nu räcker det! Nu räcker det! Jag gör mitt jobb perfekt och det enda jag får för det är en jävla fucking käftsmäll varenda jävla morgon. Alltså tänk dig själv, du har ett jobb och det är liksom att du ska ringa på den här jävla tiden och så ringa på den tiden och den tacka jag får är bara jävla massa käftsmällar. Alltså hur tror du det känns, va? Hur tror du det känns? Jag vet inte riktigt. Nej, det känns inte så jävla roligt alltså. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga liksom det. Ja, men vad säger som förlåt? Vad säger som förlåt? Kan du bara säga förlåt eller? Ja men fan, väck klockan, du ska fan inte säga någonting. Jag är ett fucking kylskåp. Jag fryser hela tiden. Alltså, håll käften, kylskåp. Alltså, det är inte alls synd om dig, kylskåp. Åh, vad kallt det är. Jag åker till Ibiza, ligger på stranden, spanar in brudar. Men man ser på lite varmare kläder liksom. Vad ska jag göra för att liksom undvika hans fucking slag så jag får hela tiden? Synd om er! Min enda funktion är att bli trampad på! Men mattan, vadå? Du visste vad du gav dig in på när du valde det där livet. Det är inte så jävla cool att få massa äcklig fotsvett på sig hela tiden. Rostar saker. Fuck all of you! Rostar mackor, rostar fingrar, rostar halsen som bara snäller. Ingen bryr sig om den rostmaskinen kan hålla käften eller! Jag är en fucking lampa! Skönskt jäkmaskin här om det extra kväll. Jag är Viktors dator. Och på mig så tittar han på porr. Seriöst, han bajsar mig. Alltså vet du hur varmt 220 grader är? Alltså, stoppa ner någonting i mig så snart är det. Du kommer knappt att bli. Du kanske kommer upp. Alltså, vad fan är det som håller på att hända? Det är mina saker, de har börjat prata. Jag vet inte vad jag ska göra liksom. Men du får fan kontrollera dina grejer alltså. För jag har jobbat natt hela tiden alltså. Jag måste ha min sömn. Och det enda han använder mig till är att göra fucking bajs. Fryspizza. Alltså. Hår. Porr. Ögon. Porr. Jag aldrig får göra en fint god porr. Läsa. Han tittar. Eller varför jag aldrig grädda en gratis? Men kan alla bara tycka synd om mig nu, för det är faktiskt jag som blir utsatt för någonting. Ni kan tycka synd om er då, men nu är det fan synd om mig. Ni kan inte tänka bara att jag bara har det. Han mördade klockan på och bara på. Och det är därför jag är förtjänad till skolan. Okej, okay, så du säger alltså att först kom alla dina saker till liv och sen så blev du misshandlad av ditt kylskåp. Ja, precis. Ja, du är religerad. Ja, okej, okay, jag fattar. Skulle du vara vid liv? Jag kommer dö! Du är här, kapten Badkruka, redo för allt! Hjälp mig! Jag drunknar! Drunknar, ja. Hur varmt är det vattnet?